Blåbär. Blåbär. Det är mycket blåbär i skogen. Mycket blåbär. Skogen. I skogen. Hej allihopa! Hallå! Jag är i skogen. I skogen. Jag plockar bär. Ett bär, många bär. Jag plockar blåbär. Titta! Det är många blåbär. Blåbär. De är jättegoda. De är mycket goda. Blåbär är gott. Jag plockar bär med en bärplockare. Det är en bärplockare. Hej! Vad gör ni? Ni plockar bär. Vilka bär? Blåbär. Blåbär. Tycker ni om blåbär? Ja. Tycker ni om blåbär? Ja! Hej! Hej, Vad gör du? jag plockar blåbär. Tycker du om blåbär? Ja, jag tycker de jättemycket. Titta vad mycket blåbär det blev. Mycket blåbär. Var är bilen? Ska vi gå ditåt? Eller ditåt? Där är bilen! Ditåt? Ja! Ja! Vi går! Hemma rensar jag alla bär. Jag rensar dem. Rensar. Nu är de rensade. Bären är rensade. Jag har rensat dem. Jag brukar baka en blåbärspaj. En paj. En blåbärspaj. Jag bakar. Bakar. Jag bakar en paj. En blåbärspaj. Nu är den klar. Jag tycker om blåbärspaj. Alla i familjen tycker om blåbärspaj. Jag brukar frysa in alla bär. Så har vi frysta blåbär hela året. Höst, vinter, vår och sommar. Vi kan baka många pajer. Hej då!